Hilma Af Klint var en banbrytande svensk konstnär som har gjort abstrakta verk innan abstraktionen ens blev ett viktigt kapitel I konsthistorien. Hon förstår att de verken var så annorlunda än allt man kunde se I hennes tid. Att hon bestämde sig att de skulle inte visas offentligt för 20 år efter hennes död. Hilma Af Klint trodde på bildens kraft och vi måste uppleva dem för att komma I kontakt liksom med den här fantastiskt spännande bildvärld. Tveka inte, kom och unn er liksom, den upplevelsen.